Anita Dalen. Du kanske tror, de är dina mammor också, eller hur? Mammor. Nu ska vi köra här. Nu är det liksom MILF-fest på Kanal 5 här. Anita, wow, du är helt bedårande. Mammor, för de som inte vet, vi alla älskar ju mammor. Och du var med i hela liksom Cougar Town. Ja. Busy med massa andra fotografer som är. Här, är du också en mamma? Jag är också en mamma. Alltså, får jag fråga er, hur blir man en MILF? Men, vill du bara titta på oss? Vi bara kolla på oss. Stylister, det ser inte så enkelt maskörer, ut, liksom. Snygga kläder. Botox. Vi var många som skrattade hjärtligt åt programmet som gick, mammor. Och nu kommer en hel säsong. Ja. Vad kan vi förvänta oss? Ni kan förvänta er brutal underhållning. Vi skämtar om det allra liksom oheligaste heliga i föräldraskapet, eller vad man ska kalla det för. Ja. Det är både högt och lågt, och det är både snusk, kiss och bajs, intelligent och ointelligent. Och, ja. Men man har ju en liten bild av att liksom, säker. Ingen, eller hur? Det var lite det jag är orolig för jag såg ju, det var ju ganska mycket explicit i avsnittet som vi såg. Ja. Och det blir mer sånt. Ännu mer. Mycket mer, alltså vi är ganska gränslösa på många sätt, kan jag säga. Jag måste säga att Kanal 5 har varit modiga, för vi har fått fria händer. Ja. Mm. Hörrni, jag måste bara fråga er, så här är det. Jag tänker mig, jag har en liten fördom av att liksom mammor, de går på galej väldigt sällan och sen går man hem tidigt. Liksom så. Men jag vet ju också att, i alla fall du Anita, du är inte direkt den som säger nej till fest. Vilka, är ni, liksom, ni partymammor eller är ni liksom syjunta mammor? Vad är ni ikväll så att säga? Ikväll är vi partymammor, men jag måste komma ta av skorna om jag ska dansa. Men, annars... du kan ta av dig allt och dansa på efterfesten. Inga hämningar, och vi filmar inte där. Såklart. Anita, du är ju lite av en partymamma, det är du ju. Har du med dig barnen? Hon är ju också lite av en stjärna. Hon är lite av en stjärna. Nej, hon fick faktiskt vara hemma. Jag tyckte att det var lite förbi hennes läggdagstid. Men alltså, när jag var liten, då kallades det för dansmamma. Och då tyckte jag, alla mina kompisar som hade mammor gick ut på krogen och träffade män, då var dansmammor. Nu är jag dansmamma. Jag träffar inte män, men jag dansar. Cirkeln är sluten. Hörrni, Carina Berg och Kristin Meltzer leder galan. Vad tror vi? Så bra. De är grymma. Bästa tjejerna. Mm. Vet du vad det här är? Det här är Pussy Power på primetime. Vi kör en sån här. Heja mammor. Tusen tack. Ja. Vem vet, kanske blir det en framtida Kristallen-nominering för mammor.